Tjenare! Nej, han var dålig. Välkomna, Fyrklövern styrketräningsskola, fria vikter. Idag kör vi bröst. Thomas sitter redo. Vi ska kolla in lite olika tekniker på bänkpress och lite utföranden etc. Bänkpress. Bästa övningen för att bygga mycket massa på bröst. En av de tre gyllene basövningarna. Thomas ska nu illustrera en bänkpress. Så ska vi se hur hans utförande är. Ska vi se vad vi kan anmärka på. Han lägger sig ner. Han greppar stången. Han tar ut stången. För stången neråt i ett lugnt och kontrollerat tempo. Om vi ser Thomas då han får ner stången. En, två press ungefär. En och en halv press. Ju mer Thomas kommer att bromsa stången på nedvägen, ju mer kommer han att påfresta bröstmuskulaturen i den negativa fasen, så att säga. Märk väl här nu. Det är så många gör fel. Att man liksom låter stången, om du säker ner, komma ner så att man är i linje med axlarna här. Vilket kommer att fresta extremt mycket på framsida axlar. Istället, om du sätter upp, så vill man jobba med att träffa stången just lite nedanför bröstkorgen. Så att stången jobbar så och sen upp igen. Precis. Och här ser vi också då Thomas pressar på det sättet. Då kommer han koppla på mycket mer bröstmuskulatur än axlar. Och kommer få jobba mer med lats och triceps. Så faller hans armbåge in lite grann och avlastar axlarna också. Mot hur man har dem så här. Vilket kommer pressa massor på axlar och bicepsfäste. Och lite andra små saker som är lite känsliga. Då ser vi då Thomas här där han gör ett felaktigt utförande. Att han sätter stången väldigt högt upp. Så ser vi att hans armbågar är i linje med stången. Och påfrestningen på axlarna är väldigt hög. Om man då istället sänker stången just nedanför Colosseum-märket. Så ser vi hur hans armbågar faller ner. Och hur han kommer att pressa mer med pexen, bröstet så att säga. Och jag personligen lägger mig ner. Du kan greppa tag lite lätt om stången. Bara lyfta upp skulderbladen lite grann så att jag trycker ihop skulderbladen. Men det jag säger också att man inte försöker. Nej, vi får se. Försöker. Man vill inte tappa bålen för mycket. Rumpan i, spänner åt bålen. Tänk på att bli som en pilbåge. Att ni trycker er upp. Men fortfarande vidhålla. Matadorrumpa i säte och skulderaxelparti. Ju bredare du håller desto mer bröst, ju smalare desto mer triceps. Så att jag fattar ett ganska normalt, för många stycken ett ganska smalt grepp. Tar upp den och så som sagt, sikta ner strax under bröst. Du tränar tungt eller om man känner sig lite osäker när man ska lägga sig på bänken. En kompis med sig som är med och lyfter ut. Och bara ge det moment som behövs för att man ska klara vikten. Inget sånt här att man sliter upp lite. Det leder till stora skador för den personen som försöker träna här. Utan bara lugnt och metodiskt hjälper man personen upp med vikten. Och så ja, det man kan se ganska mycket är ju hur man placerar stången på handflatan i princip. Många brukar placera stången lite för högt upp på handflatan. Vilket ofta resulterar i att man blir inte lika stark som man borde kunna bli. Så den ska placeras betydligt längre ner än nere. Det ska jag illustrera nu lite grann med Robban här. En riktigt stark kille. Massa monster. Om det är upp på handen här. Ska vi se, om jag trycker in mina fingrar i mitten på Bergvall här då. Och trycker, han försöker hålla emot allt vad du har nu. Ja, du ser, hej. Inget problem, jag lät köra det här sen. Om jag istället trycker på en punkt här. Ska vi se om han blir starkare. Vilket allt vi har här då. Ja, inte en suck. Och trycka någonting där. Så det illustrerar ganska mycket. Jag ser gärna stången lite längre ner på handflatan. Ett tips kan vara om man vill ändra händerna. Det är ju smaksak också. Men jag personligen brukar läsa stången här. Greppa tummen på utsidan istället för att greppa om. Greppa tummen på utsidan. Var försiktig så att ni tappar stången på er. Framförallt om stången är lite sned så behöver man känna hur stången går innan. Så känn gärna. Så placera stången här istället för långt upp. Men som sagt, det är smaksaken då. Men testa gärna.
placera ner stången lite grann.